Hej och välkomna till avsnitt 136 av Destroyer Live. Härligt att vara tillbaka. Ja, vi är tillbaka och det börjar nästan närma sig höst i kalendern, fast det är fortfarande väldigt fint väder, så att vi är kvar i sommaren än på något sätt. Mm. Vi har ett lite annorlunda avsnitt idag, eller inte annorlunda, men det var ett Facebook-inlägg som dök upp för ett litet tag sedan och det fick mig att tända till. Jag tänkte att vi måste ju ha med Lasse Gåhre som tappade bort sin signerade Destroyer-skiva för 45 år sedan. Ja, han hade den bara ungefär ett år efter att han fick den signerad och sen så försvann massa skivor från honom. Ja. Och Lasse är ju många som känner igen från Robinson. Han var ju med där 2003 och var en profil som stack ut lite. Och ni som inte såg det från Norge, ni får väl googla på Lasse. Lasse Gåhre. Ja. Men en härlig kille och han har massa häftiga detaljer att berätta om kring Kiss besök i Göteborg 1976 och runt räkan och ja, hans intryck helt enkelt. Och han var ju, sa jag det, att han var 17 år när de kom till Göteborg. Så han var ganska gammal egentligen där, för att jag menar, många var ju yngre. Vi har ju alltid sagt att de amerikanska fansen är alltid ganska gamla, eller de var ju med ganska liksom tidigt, så de är ju lite äldre idag än vad kanske fansen är här. Men han var ju ganska gammal och 17 år. Det var ju kanske säkert många 12-åringar som är intresserade av Kiss 1976 liksom. Så att han var ju liksom lite äldre än många andra. Exakt. Och jag tycker faktiskt att det var jättespännande att höra storyn, så att sitt kvar eller vad ni nu går eller hur ni nu konsumerar oss här, för nu ska vi kasta oss tillbaka till nutid lite och bara reflektera över det senaste som har hänt då i Kissvärlden. Om vi skulle börja med att först så pausade då Kiss sin turné då genom att Paul Stanley fick corona. Och sen lite i skymundan så visade det sig att också Gene Simmons fick det då. Och man har pausat turnén då tillfälligt i väntan på... Den är bara pausad helt enkelt. Det finns ingen liksom prognos för hur, när den kan tänka starta igen. Eller det vet vi inte liksom. Det är ingen som vet. Det kan ju vara så att de är igång mer eller mindre ungefär när vi... när det här avsnittet kommer ut här, men vi kanske inte kan diskutera det så mycket, men i alla fall de grundarna har haft det här som de har varit rädda för då. Man undrar ju då, vad händer med Tommy och Eric, vad ska de få det och hur jobbar de? Kan det bli så att Paul Dean blir lite järvare nu, för att det uppfattningen är att de har fått en lindrigare variant av det, och Paul Stanley var väl till och med ute på gatan här nu och visats upp sig utan ansiktsmask och sånt här ute i Los Angeles. Ja, han har ju sagt att det har varit rimligt tufft där likadant. Så... Ja, sen det känns ju lite grann som att de var inte konsekventa heller, för jag menar när de tog då när vi ju spelade in förra podden så hade vi inte koll på det här hur meeting greeten gick till. Och meeting greeten nu hade man ju en sån här glasvägg där man dess Kiss stod bakom. Och det så valde man att göra. Men det intressanta var ju att när Eric till exempel sålde någon trumma, då stod han ju där med den som köpte det utan någon ansiktsmask, och han stod väldigt nära och allting. Och sen ställde han sig ihop med Gino på Paul. Alltså det känns som att de blir lite sådär, jag vet inte, det blir lite konstigt så. Man jag vet inte. Ja, men det är så här spörsmålet hur mycket den plexiglasväggen där hjälper heller då. Det kan man ju diskutera. Det känns som det är lite så här konstgjort liksom. Man ska ha någonting där bara för att ha någonting där, om man säger så. Ja, det jag menar, hvis du ska stå i ett rum fullt av många människor så hjälper det inte så mycket att plexiglas. Nej. Och sen såg det ju ganska illa ut också. Jag menar, det var skarvar på plexiglaset och så här. Och jag menar, det kändes lite grann som djur i bur, kan jag tycka. Liksom så här. Det var liksom... Ja, men det... Ja, alltså nu blev förra podden blev jättegnällig om allting så där. Men jag tycker ändå det är liksom att man...
kan man inte göra den här meet and greeten på rätt sätt, då är frågan, ska man göra den liksom? Jag också tänkt, det första som slog mig när jag såg det där var sån där, ja, detta är sånt som barn att jag bästeföräldrarna sina när de hilste på dig genom vinduet liksom. Genom fönstret. Ja, men lite så. Och sen kan vi ta det till nästa nivå då. Om Kiss kommer igång nu och börjar turnera igen, liksom, kommer de ha meet and greet överhuvudtaget, eller kommer de stryka den, eller kommer de liksom, jag vet inte riktigt hur de tänker där liksom, sådär, hur fortsättningen blir så att säga. Nej, det är väl lite skrivet i stjärnorna exakt. Jag såg att Ace Frehley också hade förändrat på meet and greetna sina, så det var inte några bilder eller möte nå, det var sån du telefon. Jag tror det var sånt att du kunde få ting nå, få bilder senare eller ett eller annat sånt. Ja. Jag tänker också lite att det nästan är effekten att de vill att det ska synas att det är ett plexiglas och den här skarven. Att de hade säkert kunnat hitta en ännu bättre lösning så att det inte hade varit med. De hade kunnat ta fram någon jättestor skiva och hela den här biten. Men det är ju, vi lever i den här dubbelvärlden där det är också viktigt att det ser rätt ut på bilder som dyker upp här. Men, ja, det ser ju ut som Kiss står i ett stort akvarium ungefär eller någonting. Alltså det kändes som också att några var lite obekväma. Alltså det dök upp lite bilder där några av medlemmarna inte alls var fokuserade överhuvudtaget. Jag menar, det finns ju bilder, Eric Singer, han ser ut som hej, kom och hjälp mig. Och, ja. De är inte med, utan de står där som att de är på någon kafferasten och väntar på kaffet. Ja, men då tycker jag ju ändå det här då, att då får man ändå ta sitt ansvar på något sätt inför de här människorna som ändå betalt så här 10 000 spänn för det här liksom. Ja. Det är ju som vi har, det var som vi sa tidigare om vi tänker på det med Dubai-grejerna som aldrig kommer liksom. Det är samma sak där. Där får man ju också ta sitt ansvar. Jag menar, ja, ni betalar någonting på 2 500 för er. Vad har ni fått? Nej. Vad betalar ni? 2 000 eller betalar ni? Ja, det var ungefär 2 400 tror jag det var. Ja, men något sånt. Ja, 2 400. Var det så mycket? Ja, det var det. Det var ju ja. Och jag menar... Dit jag vill komma är att då har ni betalt liksom 2 500 säger vi. Och det enda ni har fått sett det är konserten liksom. Ni har inte fått något mer. Och tänk då de som betalade 10 000 då för det här dyrare Dubai-paketet. Vad har de fått? Jo, de har bara fått konserten att titta på. Det är det enda de har fått. Ja. Och då har de ändå betalt jävligt mycket pengar. Och jag känner det samma sak med meet and greeten. Liksom, att man måste ändå ha respekt på något sätt för de som har köpt produkten. Ja, och det känner jag att det har man inte riktigt här. Utan man känner bara, man gör bara saker ändå på något sätt. Och jag tycker det är fel. Jag tycker det är jättefel. Men det är bara vad jag tycker. Det pratas ju mycket om coronapass och såna här saker till evenemang i Sverige. Så vill ju de som konsertarrangörer och allt det, de vill ju verkligen, och även idrottsevenemang vill ju nu att det ska införas coronapassarna så att man kan gå och att man kan fylla upp arenan och sånt där. Och jag tänker på Kiss fortsätta turné här nu i om vi börjar med USA här nu. De är ju ändå rätt tydliga att de vill få igång det så fort det går och de vill avverka sin USA-del. Sen är det ju ett annat läge med de övriga kontinenterna, precis som vi har pratat om innan. Ja, det får vi se vad som händer. Ja. Nu bröt de ju en fotbollsmatch igår, eller vad var det? Det var ju Brasilien och Argentina som spelade. Då gick de in och bröt matchen för att det var några argentinska spelare som inte hade följt reglerna. Mm. Någonting, nu är jag inte så insatt exakt hur det var. Ja, men de två spelare i Aston Villa i England och en i Tottenham. Och de det är inte tillåtet att åka in från Storbritannien till Brasilien då. Men det hade de gjort ändå. Så att, men det, tydligen så har de fått sanktion från högsta ort där. Men det blev lite jobbigt till slut här. Så. Men det ser man ändå hur läget är på något sätt. Liksom. Men jag tror lite av problemet för Kiss är att är publikummet deras i förhåll till det är synd att säga det, men Kiss har väldigt mycket
publikum i Bumfuck Nowhere, altså som jeg skal ikke vaksinere meg, altså. Mm. Så er det nog. Jag är helt säker att det är så. Och jag har den personliga uppfattningen att inför det med vaccinationspass, då får ju de som inte har vaccinerat sig, de får ju skylla sig själva då. Ja, men det är jag, så är det min inställning till det hela. Ja. Det kan inte, jag fattar liksom inte vad de väntar på, utan inför vaccinationspass på liksom teatrar, konserter, på sportevenemang. Du visar upp att jag har fått mina båda sprutor, jag är vaccinerad. Och så får du gå på detta. Och de då som inte har gjort det, vad ska vi göra åt det? Då får de ju skylla sig själva. Ja. Så tycker jag liksom. Det är ett jättelätt beslut, kan jag tycka. Jag vet inte vad de liksom väntar på. Jag håller med. Så att det är väl det vi får hoppas på här nu då. Och jag menar, vi har ju blivit påminda om att ingen är odödlig. Jag menar, som jag kommer ihåg om vi pratade förra podden om att Rolling Stones trummisen gick bort. Men vi inser ju också att det gäller att ta chansen nu och se Kiss. Och Kiss själva tar ju chansen att köra på här, så att vi har ju inte så mycket att spela på annars, så att det är bekymmersamt situation här. Nu tog man bort de här på kryssningen, de la ner de här förfesterna med allt det här, och vi får väl se vad som händer med Kiss Cruise, som det verkligen nu har ni fått möjlighet att få tillbaka pengarna också, trots att den här gränsen har passerats. Precis. Och det är ganska... hur verkade det utskicket, eller vad stod det där? Nej, eller liksom... men det stod att vi, nu kommer jag inte ihåg här om det var fram till 14 dagar innan eller någonting, så kan vi, det var någon deadline, exakt vilken dag kommer jag inte ihåg, men fram till dess så kan vi faktiskt avboka det då. För som läget är nu så får man inte åka in i USA, va? Det är omöjligt, man får inte göra det helt enkelt. Nej. Jag tror inte det kommer att förändra sig någonting för november heller. Nej, det kommer inte vara, för det är skakigt nu i hela världen igen med det här. Så att, men jag tror ju att, ja, jag menar, vi håller på att spela in här och så ska vi säga våra åsikter. Och jag tror att Kiss kommer försöka genomföra sin USA-turné och få det klart, att de kan bocka av det. Jag tror jag sagt det innan. Ja, alltså de har kanske inte så mycket att välja på, men samtidigt tyckte jag ju, som jag sa i förra avsnittet, tyckte jag det är löjligt att de gav sig ut nu överhuvudtaget då, för nu ser man ju det liksom, hur det gick liksom, och de har ju ändå fått en del kritik från andra musiker och sånt också, som tycker då, Nicky Six uttalade sig och tyckte väl att det var i en jävligt ung grej att ge sig ut och turnera nu liksom. Han skulle aldrig liksom tänka på att göra det, så att jag vet inte. Han må ju också vänta på att Vince blir tynnare först. Ja, han hade gjort det uttalandet var ju skitroligt. Ja. Att han vägrade att turnera med Vince om inte han går ner i vikt eller vad det sånt där var. Det är fan skit. Ja, det stämmer också. Jag menar, Vince, det ser ut som att han ska dö vilken dag som helst ungefär. Så att, det är härligt. Men vad härligt vi har, vet du, lyckas här och skapa ytterligare ett härligt program här. Så ska vi släppa in Lasse. Nu. Ja, och så får han helt enkelt berätta sin story. Ja. Så vi kör det nu då. Välkommen, Lasse! Ja, då tänker jag att vi ska hälsa Lasse Gåre välkommen till Destroyer Live. Välkommen! Tack så mycket. Välkommen. Välkommen, tack. Kul att vara med. Det här är ju så, jag fick bara ett infall, en feeling. Historien var ju så här att det dök upp en skiva på Facebook som någon undrade över. Och om den var äkta med en massa autografer. Och det var massa personer som började dividera om den var äkta eller inte. Och som det brukar göra ibland när det dyker upp saker. Det kan både vara i Sverige eller utlandet. Och i vissa fall så kan man ju se att det är Pelle som har suttit och ritat själv här då. Men i det här fallet så var det en del som ganska snabbt kunde säga, ja, men det här såg ut som att det skulle kunna vara autografer som gjordes på 70-talet då.
Men efter ytterligare några dagar så går du det till känna, Lasse? Ja, det gjorde jag för att Johan Falk då, som har skrivit boken Kiss i Sverige, som jag har pratat med många gånger och som jag berättade den här historien för redan för ett år sedan. Så då skickade han ett foto, alltså en skärmdump på det här Facebook-inlägget och programmet. Det var min platta. Och jag kände igen den direkt, det var ju den. Ja, men precis. Och en jäkla härlig story eller härlig situation att man... Det måste vara lite konstigt för dig också att se den skivan, eller? Ja, det är lite dubbelt. Jag blev mest ledsen när jag såg den. För jag har ju varit utan den i, vad blir det då? För 46, vad fan, hur långt? 76 och tills nu. Hur många år är det? Ja, 45 år. 45 år. I 45 år har jag varit, ja, jag vill säga 44 år har varit utan den då. Ja. Jag hade ju gett upp hoppet om den för länge sedan. Ja. Så den försvann nästan med en gång då du fått autografen, eller? Jag hade den i ett år och sen så konfiskerades den, kan man väl säga, av en före detta kamrat till mig. Tillsammans med en mängd andra skivor. Bland annat en dubbel LP med Kiss. Jag tror det var Live 1 som jag i centerfolden, man viker upp den. Det är ett dubbel uppvik, eller hur? Jajamän. Där hade jag limmat in kort som jag själv tog på den här Destroyer-konserten. Aj. Så bland annat ett jävligt häftigt kort när Gene Simmons tittar rakt in i kameran. Och den finns med där också. Men jag har inte fått bekräftat att den finns där ännu. Och till och med en signerad ABBA-skiva ska finnas där också. Oj. Ja, det är ju ganska aktuellt i dagens läge. Ja, precis. Får man ju säga. Ja. Nej, ja. De snoddes av mig. Och ja, jag hade väl tänkt att komplettera min kompis där flera gånger, men det blev liksom aldrig av. Jag tyckte det var lite skämmigt på något sätt. Och sen blev man äldre och ja, jag hade den mer som ett minne, en juvel i hjärtat sådär. Ja, det är väl kanske lite tidstypiskt också att man, och i den åldern, alltså man, det är klart att man är irriterad, men det är på något sätt livet går vidare. Och... Ja. Men när jag såg det kortet på skivan, då blev jag 17 igen och jävligt sådär, fan, hur kan man göra så? Men här säljer han då den här skivan tillsammans med 1700 andra skivor. Den är personligt dedikerad utan att ens höra av sig till mig, för han kan ju få tag i mig hur detta vill. Så att du vill ha tillbaka skivan, men då säljer han ett stort jävla parti. Jaha, okej. Så det var han som hade den som sålde den och så var det någon som kom över den då? Var det så det gick till? Var den personen som förhörde sig om autograferna? Aha, okej. Okay. För det framgick inte riktigt när man såg den på nätet så. Okej, okay. Så det var så det var. Alltså det är ju en... När alla sitter hemma i sitt pojkrum, oavsett om det är i Hjälbo eller Hisingsbacke eller i Falköping eller i Norge, så när man var yngre, att det är ju en dröm att få en signerad skiva så, ja. Och du hade det då, och speciellt Kiss då som väldigt mytomspunnet band på alla sätt och vis. Så ja, kan du berätta eller kan du förklara hur allt det här hänger ihop, alltså hur kommer man på idén att man ska ha en skiva signerad? Alltså det du på något sätt sticker ut bland intresserade av artister, att man ändå tar det steget så pass tidigt, tänker jag, eller? Ja, för det känns ganska ovanligt på den tiden att man fick skivor signerade. Jag har mest sett lappar som är signerade, papperslappar. Eller att man får liksom kanske någon, du vet, någon servett på någon restaurang signerad eller något sånt där. Men skivor från den här tiden har inte jag sett så mycket. Liksom, så att man liksom har haft med sig och fått signerade så. Jag vet inte hur det kom, så jag kan inte riktigt. Men jag hade skivan och det, jag måste korrigera datumen där. När jag fick autograferna, det var inte den 26, utan det var dagen innan.
För att det spricker för att på tids efter konsert och sådär, då var inte restaurangen ens öppen där som de gick på sen. Det var dagen innan och jag fotade även på konserten. Så att jag kunde inte ha med mig skiva och kamera och allting. Utan skivan hade jag med mig dagen innan, för då samlades ett gäng på utanför Park Avenue Hotel. Så det var den 25. Ja. Och det var allmänt känt på den tiden. Det var där alla rockstjärnor bodde och det var där man bodde om man liksom var... De riktigt, riktigt stora bodde på Park Avenue. Ja. De flesta bodde på Hotell Europa. Okej. Okay. Men min brorsa jobbade på Park Avenue så jag fick inside-tips om att det var där. Du hade väg in där. Det var ju... väg in. Han jobbade i köket så han visste att han skulle komma. Kul. Exakt, för jag som jag är några år yngre än där så gjorde jag ju den resan på 80-talet. Och då när man är en fjunig tonåring och så kan man ju inte bara kliva in på ett hotell och sådär. Utan de fattar ju, här kommer någon kille i hockeyfrilla och jeansjacka och tygmärke på. Han bor inte här. Det var ganska enkelt om man jämför med idag där de bak. Om man skulle gå in, eller? Ja, jag kommer ihåg det. Så vi träffades där, jag och två polare till mig. Och vi hade ett band också faktiskt. Som hette The Burning Inferno. Mm. Men en annan historia. Men vi samlades där i alla fall. Träffades där och så. Och jag kommer ihåg, jag gav Gene Simmons en present faktiskt. Han fick en ni vet vad silverova är, va? Nej. Nej, förklara. Klocka som gubbar hade hängande kedja. Ja. Fick jag av min farsa, den har i sin tur fått av sin farsa, min farfar alltså. Den gav jag till Gene Simmons. Och sen jag läste om det i poster sen några dagar, när den kom ut nästa nummer. Mm. Så Gene Simmons säger, they gave us present, wasn't that nice? Det är coolt. Kul att veta om det var. I alla fall. Det var ju då jag fick att vakna på skivan. Hur kom du på den idén? För det är också briljant att vara lite personlig. Att ge någonting, inte bara... Mutgrej, fjäskgrej. Ja. Jag vill göra mig liksom ihågkommen hos honom på något sätt. Barnsligt, instinktivt sätt. Och det var absolut inte. Skitsmart, tänker jag. Men var det inte konstigt att se medlemmar utan smink då? För det var ju ingenting man gjorde på den tiden, eller hur? Det var måste varit väldigt konstigt. Ja, det var spännande var det, tyckte jag. Men för man, det lustiga var att man kände igen dem allihopa. Mm. Ja. Paul Stanley, han har ju rätt speciella drag. Han såg ut som, ja, ni har ju sett han själv utan smink. Ja. Så han är inte så olik, och han var lätt. Och det svarta började i håret. Och Simons, han har ju den där lite... Ja. Han är lite längre och Ace Frehley, han såg man direkt, för han ser nästan ut som en indian utan smink. Visst var väl den som var svårast, men han var ju med dem, så då förstod man ju att det var han. Ja. Men gjorde man, snackar man om det, när deras utseende eller någonting som... Nej. Inte visste, nej. Det var ingen tvekan om att det var dem när de kom ut. Nej. Men vad var din reaktion? Så, ja, men han var ful, eller han kanske nej. Var snygg eller udda, eller det var ingen som var ful. Nej, det jag reagerade på var att Esprit var full. Grogglås och skrattande, här hög jävla skrattet nu vet. Ja. Och han gick fram till oss direkt och började snacka, så de var så jävla trevliga allihopa. Vi stod och pratade med 20 minuter. Herregud. De kanske tyckte att det var lite spännande, för då, i Europa har de ju inte varit så länge, va? Nej, det var bara 3000 på Skandinavien den kvällen. Mm. Det var rätt dåligt. Det var bra i Stockholm, kommer jag ihåg, men de var inte så stora här då. Nej. Och om vi backar lite, när fick du upp ögonen för Kiss? Om vi ska gå kanske lite ögonen och öronen för Kiss. När hörde du talas om Kiss första gången? Minns du det? Ja, det är en bra fråga. Det minns jag inte, men det måste vara något år innan. Ja. För det vi har kunnat läsa oss till också, att det var ganska sent på som de här biljetterna släpptes. Alltså, det är inte som det är nu för tiden att man släpper konsertbiljetter ett år i förväg, utan det var ganska tajt om tid, va? Eller?
Nej, jag kan inte direkt komma ihåg när det var första gången jag hörde talas om dem. Men jag, det som när de drabbade mig, jag var inte drabbad av dem då när jag fick autograferna ens. Utan det var ju dagen därpå när jag såg konserten, då sa det pang alltså. Mm. Men du hade ändå tagit steget och gå och köpa skivan liksom, och du hade ändå liksom ja. Men jag var ju autografsamlare och ranger, så jag hade ju många autografer. Ja. Du hade gjort det jobbet innan, du visste hur businessen fungerade. Ja, typ, men aldrig träffat några så trevliga som Kiss, bara sig före eller efteråt. Vad tror du, varför var det så då? Jag tror att de var så väldigt glada att se att de var omtyckta och populära. Att folk brydde sig om att komma till hotellet där. Och jag tror att de var inte så kända som sagt. Ja. Sen är det, jag tror att deras personligheter, de klickade liksom. Ja, igenkända är de ju inte. Men jag kan ju tänka mig att deras stora hår och sånt ändå gjorde att de, och kanske några av deras hangarounds folk som jobbade åt dem, gjorde att man reagerade eller? Det var inte så mycket hangaround som, för vi gick ju ner till den här krogen Räkan som ligger typ 2 kvarter där. Du vet var Räkan ligger? Ja. Mm. Vi var faktiskt, eller framförallt Alexander och Nils var ju med och hade, när den stängdes, då gjorde man ju en sånt kissevent där och firade det här som du nu ska berätta som du. Ja. Kört och båt och så. Ja. Men berätta nu Lasse, berätta allt kommer ihåg här. För vi vill bara höra så mycket som möjligt. Det är läskigt, för det är 45 år sedan. Jag var inte med inne på krogen, vi fick inte med in där. Men vi tittade in utanför och det var inte så många. För det första var det inte så många, det var bandet då. Sen så var det väl kanske någon manager, någon svensk skivbolagsrepresentant. Eventuellt att det var Lonely Bandits. Jag tror det var Pete Quist fru var där också. Mm, hon var med, det stämmer. Ja, och sen var det inte så många mer. Om jag minns. Och vi fick ju gå med dem ner till krogen och de pratade hela vägen. Och jag var så upprymd av att de var så jävla trevliga. Jag har träffat många otrevliga rockstjärnor. Berätta vilka träffar du, eller var det mycket det året eller var det flera år som du hade? Året där. Ja. Backman Turner Overdrive, Assholes, Tennessee Assholes, alltså mot fansen då. Mm. Osmonds. jag förstod ju att Osmonds skulle inte komma ut den vanliga ingången. Så jag räknade ut, och då var jag inte gammal, jag var kanske 15. Och då, det var på Hotell Europa där och då gick jag ner, jag lurade min köksvägen på något sätt. Och det kommer då 3 eller 4 av de här bröderna. Och jag sa, can I have your autograph please? Och de spelade svåra liksom. Och så kom en vakt på, han kallades för Aset, han jagade alltid bort ungdomar från Hotell Europa. Okej. Okay. Det var ens möjlighet att få deras autograph, men de bara spela svåra. Och sen han jagade bort med vakten och så skrek jag till honom, fuck you in the bloody hell, you fucking assholes. De stackarna. De har den här ljusa på kusten liksom. Vad spännande, men om hur länge stod ni och väntade på dem att de skulle komma ut från restaurangen eller vad? Nej, alltså efter restaurangen så då skulle man ju hem, då var det rätt sent. Men innan så stod vi nog ett par timmar och väntade innan de kom. Vad stod ni då och väntade utanför hotellet då? Mm. Och det var inte någon speciell liv och rörelse där, så att man kunde förstå att det var rockstjärna där. Det var inte. Hur många var ni som följde med? Alltså om man säger jagare, om man säger så, eller nej, det var jag och polare och så var det kanske, jag kom fan inte ihåg, men det var inte många alltså. Det var inte rätt så här. För vad jag minns ibland när jag själv stod utanför och väntade på AC/DC och allt vad det kan vara, Maiden och sånt där, så vill man ändå hålla lite låg profil så att man inte, att andra blev förstod vad som var görningen så att man fick konkurrens när de väl kom ut. Kommer du ihåg?
Ja, nej, jag hade ingen taktik där. Det var, just där var det inte så stor konkurrens. Nej. Nej. Om man går tillbaka till skivan där, om vi pratar om själva skivan, och så skriver de att autograferna då, det var med en röd penna. Ja. Det är jäkligt nördigt det här. Men sen är det, så skulle de dedikera den till dig också, eller berätta? Först skrev ju Paul Stanley sin autograf. Och jag bad honom skriva to Lasse. Och så gjorde han det, och sen så tror jag att det var, så var det Pete Chris. Jag tror det var Sam Bodeis Frill, och så var det Pete Chris. Och sen så Gene Simmons sist då. Så var det, can you write to Lasse? Så han skrev to Lasse. Så såg han att Paul redan hade skrivit to Lasse. Mm. Så han skrev efter L-A då. Mm. Ja, det är... ja, för jag, när jag såg på den så jag var så imponerad över att de hade grejt att skriva namnet lite riktigt, för det var, hade det varit Peter Criss så hade han inte grejt det, visst det ser så. Får du kolla på S:en i Lasse också, så han har gjort Kiss S:en. Ja. Ja, det är jävligt coolt faktiskt. Det är riktigt häftigt. Ja, det är alltså jäkligt läckert och sådär, för att jag menar det, ja, och sen då så, då har du den dygripen då, aha, och då ska du dra hem då. Alltså, uppdraget är väl slutfört på något sätt. För det här med eftersom du berättade att du hade en kamera på konserten. Hur var det med själva kamera? Det är ju svårt att få bevis, alltså fotobevis, som man inte fick ta bilder på dem. Eller nej. Hade du en kamera? Nej, det var dagen efter nu. Det var dagen efter du hade kameran. Okej. Jag visste ju det att de inte ville, det hade man ju läst. Det var ju liksom, det ingick ju nästan i deras gimmick på något sätt att inte. Ja. Och så det förstod jag att det skulle, det var ingen bra grej. Ja. Men fugglade in på Skandinavien då när påkameran. Ja. Och tog med Blix, kom ihåg, det måste ha varit jävligt jobbigt för dem. Ja. Idag har man ju inte ja. Så. Ja. Vad var ditt favoritställe att gömma kameran då? I skrevet eller? Jag kan demonstrera, men inte. Jajamän. Ja, alltså nu jobbar vi nördigt här. Ser ni mig nu? Jajamän. Nu har jag en riktig systemkamera här, så det var en mycket mindre, plattare kamera. Jag liksom hängde den så här, som en... Så här. Ja, jag vet inte hur det går nu. Så har den på ryggen? Ja, på ryggen så. Så ja. Så här va. Du får inte låta mig även. Ja, det är bra. Ja, det är... Ja, det här är bra rundhållning. Men jag tänker, när du syns Kiss var så bra dagen efter, hvordan upplevde du konserten dagen efter? Det var så många intryck, men det var alltså när de körde igång You are the best and you got it, och när det exploderade så började med Deuce. Ja, det var så, ja, det drabbade mig. Mm. Ja. Vad sa du? Jag grejade att ta korten då, men det var jävligt häftigt. Sen blev jag ju helt såld. Ja. Lukar ju allt med Kiss. Ja, hur länge gjorde du det? Till och från till 1985 ungefär. Okej. Okay. Ja, okay, men det var ju ganska länge ändå liksom så. Ja. Och det, men det har ju hållit i sig med fast på en rimlig nivå. Men sen såg ju Springsteen över det då. Mm. Ja, okej. Okay. Mm. Då såg jag Springsteen på Ullevi 85. Ja, var du där och hoppade sönder? Nej, i dagarna. Vad sa du? Bägge dagarna. Ja, de fick ju stänga ner den sen där efter Springsteen där och sätta lite pålar i marken här, va? Men vad, alltså Kiss handlar ju väldigt mycket om hypning och sånt där, alltså en del kan ju bli besvikna för de tror att de ska se en månlandning, alltså att det är helt orealistiskt. Ja. Alltså stora förväntningar, är du med mig? För nu beskrev du ganska att de golvade dig, alltså golvade dig, jag kan knappt prata här. Det var inte med effekterna, utan det var musiken. Mm.
och sminket, för hur nu än så gör han, har gjort jävligt mycket bra låtar, och då tyckte jag att han var jävligt bra. Mm. Hur var, alltså, jag menar, tidningarna då, som GT och sånt där, de följer alla kvällstidningsgrejer, de följer den här tråden med alla artiklar nu i efterhand, när man kan googla på det, gick ju samma tema, att det var fascister och det var ditten och datten, och att det var skit. Ja. Hur reagerar man på det? Det sket man som tonåring. Det sket man totalt. När vuxenvärlden säger att det är skit, då vill man ju ännu mer hellre tycka om det. Eller hur? Ja, det blir som punken ungefär, att det liksom, ju mer alla andra hatar, desto bättre blir det på något sätt. Ja. Och farsan, han är ju, han sa, vad är det för jävla gorilla liksom? Vad sa du då? det som min son säger till mig idag, du fattar fan ingenting. Nej. Ja, det var. Men att han gillar Kiss, och det är kul. Han är Aha, roligt. Mm. Ja, det är häftigt. Vad, alltså nu blir det så här massa, hur tog du dig igenom, om du säger att du följde egentligen bandet hårt då under 10 år, och vi säger 75 till 85 då, hur upplevde du det som hände med under Kiss karriär, eftersom du ändå var ganska stor, om man säger så, det finns en del som minns det som småbarn, men du var ju ändå, man är ju mer medveten om allt när man befinner sig i den åldern. Jag jobbade ju på en Kiss-konsert sedan 1984. Ja, och vad gjorde du där då? Jag humpade först, du vet, utrustningen, man rullade in, och sen så var jag security i diket under konserten, pumpade jag efter konserten. Ja, kul. Ja, det var kul. Men det är, hur tänker man, alltså där gör man bara sitt jobb och försöker vara professionell, man försöker inte hitta. Jag humpade, men jag sket ju vara security, jag tittade på konserten istället. Jag vände mig och ville jag stå några gånger så jag tittade på publiken, men det var väl. Ja, det är snyggt. Det var ju min första Kiss-konsert 84. Jag har ju faktiskt den på vinyl här och signerad av Gene Simmons. Jag tror det var 88 sen som han signerade den här skivan. Så att ja. Ja, det var en magisk kväll för mig där. Men var det, jobbar du på flera konserter då och hade det uppdraget, eller var det? Några gånger sen, men jag tyckte inte det var något kul. Jag vill inte, Vad fick man betalt för att göra det då? 300-400 spänn tror jag. Ja. Det var nästan ett dygn på raken, för det var ju tid på morgonen. Och sen efter konserten, jag kommer ihåg att jag var väldigt sliten, men det hindras inte från att gå och festa efteråt. Nej. Men fick man någon arbets-t-shirt eller någonting så här som gjorde ändå att man kunde flasha med något, eller? Men det är inget som jag får. Nej. Nej. Men hur upplevde du alla de här, alltså hur följde du Kiss? Var det genom poster och sånt om man följde, eller var? Poster, sen fanns det några engelska, Melody Maker, jag ska inte kanske så mycket om Kiss, men det man kom över läste man liksom. Som idag du kan klicka det till allting. Ja, det är lite skillnad. Det är en väldigt stor skillnad där. Mm. Hur upplevde du solskivorna? Hur gjorde du? Köpte du alla när de kom, eller valde du? Hade du bara, jag har bara råd med Ace Frehley, eller hur tänkte du kring allihopa? Jag gillade bara Ace Frehley. Ja. Mm. Och om vi kliver framåt lite i historien, så såg jag dem ju på Madison Square Garden sedan 1990. Mm. Just det. Jag flyttade till New York strax i 1991, i början på 1991. Så när jag åkte dit i november 1990, då åkte jag över bara för att ta med mig lite bagage. Och jag flyttade för att jag skulle vara med i ett amerikanskt band. Spela. Och så jobba som på en krog på Manhattan. Och vi spelade faktiskt två av Ace Frehleys låtar.
Vad heter den? Rip It Up och New York Crew. Mm. Vi spelar countrymusik också, så vi hade en bred repertoar. Jättedåliga var vi. Men vi hade lite spelningar. Och gitarristen i bandet, han var ju verkligen en Esprilli-fan. Mm. Han har svart hypnoles Paul, varit hemma hos Esprillis morsa och terroriserat henne jättemånga gånger. Till och med varit inne och fikat hemma hos honom. Okej, okay. Varför gjorde han detta då? Han var besatt av Esprilli. Ja. Mm. Men jag har hört flera historier om fans som har varit hemma hos moren hans, och hun har visst varit kjempehyggelig mot alla. Ja, hon var jättetrevlig enligt mig. Mm. Och den här konserten som du såg 1990, det var ju också Eric Carrs sista spelning. Ja. Det var hans absolut sista spelning var ju det, så att han dog ju sen nu ett år senare, så att det var ju liksom, ja, den såg du. Ja. Och det var en slump. För jag var där, så frågade Gerald, som han heter, om min polare, om jag inte skulle gå och kolla på Kiss. Ja, självklart, så jag. Och gick till, och det var så en jävla upplevelse att se dem där, för att publiken sjöng med varenda stavelse i hela konserten. Det var som power. Ja, de började ju köra mycket gamla låtar också på den turnén där, så att... Ja, det är ju lyckor där att du både sett den på Destroyer-turnén och Hot in the Shade, som den hette då, den turnén. Precis. Tillfällighet. Ja. Man kan säga, det är ett jävla as, skulle man kunna säga. Man... ja, det är grymt. Jag menar, det var ju lite bökigt att vara Kiss fans, i alla fall på 80-talet, för det var ju en del som hade åsikter om Kiss, som inte fattade grejen. Hur var det under din tid, alltså, när du var inne i det? Men ja, alltså, jag har aldrig sett någon, nej, men jag upplevde inte, jag förstår vad du menar, jag hör vad du säger, men jag sket i sånt där. Ja. Jag gillade ABBA, och som jag pratade om tidigare, samtidigt som jag gillade Kiss. Det ena behöver inte utesluta det andra. Nej. Jag har gillat Nationalteatern. Bra musik, bra melodier, Fine With Me. Sen om de har smink och eller vad de hela recensenterna ville göra dem till, fascister. Det är ju bara löjligt. Jim Simmons är ju jude själv. Mm. Eller om det är påstämt. Mm. Ja, det är båda två. Precis. Ja. Mm. Var du nöjd med, om jag går tillbaka till skivan, du använde någon röd penna där. Var du nöjd med den färgen på pennan, eller var... Ja, men svart hade inte syns. Nej, det är sant. Och jag tror inte du hade sölvpennor den gången, hade du det? Nej, det fanns inte då. För det brukar man oftast gå efter, tror jag. När man avgör om skivor är liksom äkta och sånt. Jag tror inte silverpennor och sånt kom från en början på 80-talet en gång, tror jag. Mm. Eller något sånt. Så att jag tror att man kan lätt se att, liksom, ja, att skivorna är gamla om det är skrivna med kanske en röd penna i det här fallet. Eller en blå penna eller en svart penna. Liksom, så. Det blir rätt dåligt. Det kan bli sådär hopp i bläcket, vet du. Ja. När färgen släpper, så jag vågar inte chansa på det. Nej. Vad är det senaste nu med skivan då? Alltså, det alla undrar är när får Lasse tillbaka sin skiva? Det är ju det som hela Kiss-världen undrar. Vad sa du? Jag har kommunicerat med grossisten, om vi säger så. Ja. Han har varit sjuk, han har spänn varit sjuka i covid och eller corona. Mm. Så men den kommer. Och han lovat mig, jag tror på honom. Vem ska han sälja den till? Nej, det är ganska löjligt att sälja en dedikerad skiva. Och speciellt då när liksom det framgår klart och tydligt vem det är också. Så. Och jag tänkte redan, om jag låtsas att jag inte hade hört om mig. Vem skulle han sålt skivan till ändå? Nu står Lasse. Ja, det är ju hittat Kiss-fans som inte Lasse då. Ja, men jag tror nog du, så länge det är 70-tals autografer, så gör du för sålt det, alltså. Det är bara visst det är 80 och 90 och relativt nya ting, men 70-tals autografer tror jag faktiskt det är marken för samma Søren, alltså.
Men såklart, når det er dedikert, så er det jo ikke like mye verdt, men du får alltid solgt det, altså, det har du. Mm. Jeg har jo vært med Expedition Robinson også, du kanskje er verd mer for det. Ja, precis. Ja, vad, hur många år sedan var det du var med där? Det var 2003. 2003, ja. Var, nej, men, ja. Ja, nej, men jag kommer ihåg det där. Du var väl en av alla de här profilerna och det var ju stort då. 2,7 miljoner tittare varje lördag. Ja. Men du gjorde inget utfall steg för Kiss där på typ pinka någonting, skriva Kiss eller någonting på sanden eller något? Nej, men jag kommer ihåg att Paul Hollander som var med det året. Sprutade eld en kväll när vi satt och grillade när kamerorna... Ja, nej, de sände till mig det på gymnasiet. Ja. Ja. Nej, inte i alla fall, det kommer jag ihåg. Ja, precis. Ja. Vad har du för men av det då nu 18 år efter? Ja, det faktiskt finns en... Var det inte Hartwig som hade poster? Ja. Han blev ju sen, när jag var med Robson, han blev lite förtjust i min fru, dåvarande fru. Så han ville göra ett hemma hos reportage. Okay. Då har han tidning i veckans nu. Ja, det är just, okay. Och jag tänkte, fan, alltså, nej, men sån skit. Ja, men vi gör en parodi på hemma hos reportage då. Och så gjorde vi det. Det blev 11 sidor som var så smaklösa så det saknade motstycke. På vad sätt då? Nej, men jag gjorde parodi. Jag stod med en ölburk och liksom tar henne på höften med en cigg i munnen. Och så. Det var jätteobada skumbad. Du vet, allt det där klassiska som jag tycker är skitlöjligt. Jag tänkte göra på det, men tryckta parodier flyger ju i huvudet på folk. Det här tog ju Filip och Fredrik upp i sin programs 100, de 100 roligaste ögonblicken i svensk historia. Plus hela de mängd feminister och det var inte alls roligt. Så det var ett men som lever kvar fortfarande. Ni kan youtubea det sen. Ja, det får vi göra. Ja, vad roligt. Ja. Ja, men fan vad häftigt att man kan sitta och prata. Jag menar, det här tror jag inte du tänkte sen när du stod utanför räkan och var på väg där, att fan, om 45 år så kommer jag sitta med en norrman och en göteborg och en kille från Falköping med långt skägg och prata om det här. Jag tycker det är roligt när man hittar de här storiesna, och jag menar, när du berättar de här detaljerna kring 76 där, så sitter jag alla vi som små barn och bara lyssnar. Och ja, det är ju så jäkla härligt. Jag kan berätta det att Paul Stanley, han tog ju med sig några fans, inte tjejbrudar utan två killar med sig in på hotellet och upp på hotellrummet som fick prova hans kläder. Och de tog på det, men jag såg aldrig de korten. Så de var jävligt, de gjorde liksom det lilla extra för fansen på något sätt. Ja, men jag tycker du är lite... bekräftat det här att de verkligen var dedikerade. Alltså, jag kan tänka mig själv, om man har ett band och man är inte så stora, då blir man väldigt glad om någon visar intresse och man inte kanske överpresterar som band, men man är väldigt mån om att fan ska tycka bra om oss. Jag kommer ihåg, jag kan inte ens dra om, kalla en parallell, men jag var med i den här tv-serien då. Och där bara sänds en gång eller två gånger, och jag gick till Karsta centrum då, och jag bodde där ute då. Och det kom fram små ungar och ville ha autograf, så där. Jag satt mig och skrev ut till varenda en med glädje. Jag blev ju så jättesmickrad att de kände igen mig. Det är klart att det blir ju så. Naturligtvis. Ja, det är klart att det är häftigt. Men vad du missade om då 1980 då? Då gjorde du något annat? Eller? Nej, sen, alltså, jag såg dem, jag jobbade på den där 84-konserten. Nu springs den i mitt liv. Då bleknade Kiss bort lite grann. Men de har dykt upp med gärna mellan dem. Sen såg de nytt det där då. Och
ja, sen tar ju livet över liksom. Ja. Jag började jobba bartende på krogen. Ja. Jag jobbade förresten på räkan några gånger. Cirkeln slöts liksom. Ja, ja, precis. Kom då. Ja, men du var musiker. Vad spelar du för instrument? Jag spelar gitarr huvudsakligen. Ja, men ta fram nu och så bjud oss på någon God of Thunder. Ja, eller någon Kiss-låt får du bjuda oss på. Ja. Jag kan ju inte den. God of Thunder and rock and roll. Spell you under. Ja, det var nog. Ja, det är fantastiskt. Vi har spelat in rätt många avsnitt, men det här var det första unplugged vi har i våra program här, va? Det är nog första gången, tror jag. Mm. Kul. Vad säger vi? Är vi lite nöjda med Lasse här, eller vad? Hur? Ja, jag syns det har varit lite jävligt kul att höra på. Ja, det är skitkul. Ja, vi ser fram emot när du tillkännager när du får tillbaka den här skivan att på forumet där nörd. Ja. Amen. Det är en lång story då. Ja, det ser vi fram emot. Ja. Det är historia. Så kan jag visa den här då. Kul. Ja. Ja, den är snygg. Snyggt. Häftigt. Ja. Det har varit jobbigt om du sagt att ja, men jag var där också, så det här är... Det här köpte jag faktiskt på en loppmarknad i, vad fan var det? Var i Fort Pierce, tror jag, i Florida. Mm. Kul. Absolut. Nej. Jag vet inte om de är äkta, men... Jag köpte den som en liten tröst, för jag kom då, jag var där och såg den, och fan, jag hade ju den där plattan signerad, jag köpte den här istället. Den här kastade skogen när plattan kom här. Men då säger vi tusen tack till Lasse då. Ja, tack så mycket, Lasse. Och så som alltid säger vi keep on kissing. Yeah, we are the